Välkomna ska ni vara till Omnioge podcast om e-handel. Den här veckan pratar vi med ett proffs inom digitala returer, digital returhantering, Marcus Nordlund. Välkommen! Tack så mycket! OmniArch är en av Sveriges ledande konsultbyråer inom digital tillväxt och e-handel. Den här podden försöker vi hålla mellan 15 till 20 minuter för att du snabbt och enkelt, veckovis, ska kunna ta del av kunskap, idéer och tips från vår e-handelsvärld. Är ni intresserade av att läsa mer om OmniArch, vad vi gjort och hur vi jobbar, så är ni välkomna till OmniArch.se. Men håll i hatten, för nu kör vi! Vi ägnar ju oss åt kunskapsdelning och idag ska vi djupdyka ner i ett ämne som en kille som är gäst här idag är expert på han kommer från ett bolag som bara sysslar med det här och vi ska strax berätta lite mer om det bolaget men Marcus Nordlund, välkommen. Tack så mycket, tack så mycket. Härligt att vara här. Och Bara för transparensens skull så tänker jag att eh, du jobbar ju på ett bolag som heter Easycom och ni eh, sysslar bara med digitala hanturer mer eller mindre. Berätta. Ja, men så är det. Vi har ju verkligen valt att nörda ner i det här spännande området. så att eh, Vi är ett bolag som utvecklat en tjänst för att eh, hantera digital returhantering och eh, med målet att hantera så att säga, cirkulära processer och allt som händer efter köp. Och... så vi ska prata om det här i i podden. Men äh, så är det. Så att, äh, jag har varit med från start och äh, har en teknisk bakgrund, äh, men har gått mer och mer åt, åt äh, förstudiefaser och, och, och affärsutveckling och sälj äh, då här på Isecon. Och äh, inte för att vi är public service på något sätt, men äh, det brukar alltid vara schysst att ge lyssnarna en liten bild av att äh, det är inte så att vi, vi, äh, vi samarbetar med Isicon, men det är inte så att vi äh, på något sätt är samägda eller på något sätt eh, på daglig basis kanske jag har med varandra att göra. Utan varför vi eh, ville eh, prata med er var ju för att ni helt enkelt är experter på ett område. Det finns ju andra bolag som också sysslar med digitala returer, men eh, vi valde en frukt på det stora äppelträdet. Sen råkar ni vara ganska bra på det och har jobbat länge med det, så det känns ju tryggt. Och lite mer då, kom berätta om bolaget bara så vi får lite, eh, lite kött på benen här. Vilka är ni och vad sysslar ni med? Jag brukar säga att vi har en ganska bred och brokig bakgrund, vilket gör att vi har sett på problematiken inom liksom lösa med hållbarhet i e-handel och retail från olika synvinklar. Så att vi kommer ifrån logistiken, vi kommer ifrån digitaliseringen av logistiken i form av bolag som har jobbat med den typen av, av tjänster och lösningar och eh, vi har även, så att även kunderfarenhet ifrån eh, både retail och e Och Sen så har vi forskare med oss också som har varit engagerade från start i bolaget på olika sätt. Och det är egentligen den här sammanlagda kunskapen som, som, eh, som skapade idén om att ja, men vi borde digitalisera den här kunskapen och få ut den på marknaden och få ut den här forskningsresultaten i din tjänst så, så, som gör att vi kan liksom hjälpa till att, och, och lösa upp det här på ett bättre sätt. Då. Så med det som grund så byggdes en tjänst och, och den har vi nu så att säga, gått till marknaden med i, i under, ja, kan det vara, Sex, sju år någonting. Och vi utvecklas med den och den utvecklas med oss och, och våra härliga kunder så att det är full fart framåt och, och ja roliga tider. Och Jag tänker det, vi kan väl bara ge lyssnarna en bild av när vi, jag kanske säger eller uttrycker mig lite slarvigt här när jag pratar om digitala returer men om du skulle vilja beskriva det begreppet eh, hur, hur pitchar ni in er själva så att säga? Vad, vad innefattar i det begreppet digitala returer skulle du vilja säga? Ja men Det är en väldigt bra fråga för att den kan vara, det kan vara allt ifrån att man uppfattar att det handlar om att man ska ha en digital transportetikett eller ersätta den fysiska returetiketten till exempel med en QR-kod eller liknande. Det är liksom en enkel definition. Och, eh, från början, så det första man gjorde var kanske att ersätta den, det här returpappret, returnotan, där man i postordervärlden, postorderbranschen skrev textuellt om varför man returnerar sin, sin postorderpaket och så där. Men i, i dagsläget så är i vår i definition och syn på det hela att det handlar ju om en digitalisering av egentligen hela processen som händer efter köp. och eh, Inom områdena alltifrån själva kundresan, om vi börjar med den, och för att liksom hålla konsumenten i, i handen hela vägen till nöjd kund och knyta ihop den resan med eh, in i sälj och marknadsföringsprocessen igen. Men under det så har vi då så att säga returlogistiken som blir mer och mer viktig att kunna styra digitalt och kontrollera och hantera digitalt för att det är så pass stora volymer som ligger där ute som man behöver skaffa sig möjlighet att se på och styra och ställa med då. Och sen är det den operationella hanteringen när det väl träffar en butik, en returhub eller ett lager där man behöver ha, knyta ihop säcken så att säga och ta tillvara på den här informationen som har samlat in för att göra en väldigt effektiv operationell hantering. och Den andra biten är kundtjänsthantering, att stötta kundtjänst i de här processerna för att det är väldigt stor mängd av, av frågor och, och funderingar som kommer in på kundtjänst som har med returreklamation att göra. och Sen är det då att eh, få till en automation kring administration och finans det vill säga återbetalning, bokföring och allt sånt här som, som då där man får möjlighet att göra det här per automatik. Då. Och sen den Aha. sista punkten, det är ju egentligen att ta vara på alla insikter och feedback som man får ifrån kunderna och föra in det i säljmarknad och inköp för att boosta även de processerna då när man får de här looparna att jobba ihop. Helt plötsligt blev det här ämnet väldigt, väldigt stort. Om <laughs> man tänker sig att det är Uh, begreppet digitala returer låter det låter ju enkelt och det, det ska ju vara enkelt och, uh, men som du säger det innefattar ju väldigt mycket i det här. Men om vi, jag tänkte så här, vi, vi kommer bryta ner det här lite. Um, men om vi backar bandet lite och, och pratar lite liksom, historik inom e-handeln. Säg att vi, vi är ungefär 20 år in i en e-handelsresa här äh, året är 2023. Äh, returer har ju givetvis funnits. Äh, skulle du bara kunna ta oss med på en enkel tidslinje var vi kommer ifrån så att säga och, och var vi är idag? Ja, men absolut. Vi sitter ju faktiskt i, i, i den gamla postorderstaden, numera e-handelsstaden får vi säga, Borås då. Så att här har man ju blivit uppväxt med postorderbolagen och de var ju och är ju även idag Kanske någon som har varit liksom främst på hanteringen rent, ja, men av returer generellt. Då. För det, det var en del av postorder-tänket såklart. Men man, man gjorde det med de premisserna och med de förutsättningar som fanns på den tiden. Det vill säga relativt manuellt. och, så. och Sen så kom eh, bommen med e och, och digitaliseringen av, av, av popparna och allt det här. Och det som hände då var ju egentligen att eh, man hade en otrolig fokus på tillväxt och omsättning och det pumpades in väldigt mycket riskkapital i för att bygga de här reallådsbolagen eh, omsättningsmässigt och det fanns lite krav på, på lönsamhet eh, och hållbarhet var inte ens en, en så att säga, fråga på den, på den tiden på det sättet. Så, och Då blev så att säga det här med returfrakt och fria returer, det blev ju naturligtvis en, en, en faktor för att driva en mer omsättning och, och ta marginaler från konkurrenter och så vidare. Och Sen, sen skedde väl egentligen en, en, ett par olika saker så, som har ställt det här lite på ända. Dels så har hållbarheten kommit in som, som, som en faktor och under ett par år så, att säga, så, så har den debatten gjort att man alltså, tvingas tänka till. Ja, men är det verkligen ett hållbart sätt att hantera det på? Alla dessa produkter som ligger ute oanvända och det driver överlager och allt det här. En del onödiga transporter och de bitarna. Men eh, sen kom ju framför allt då... Ja, då är det väl, eh, efter, efter pandemin, som en konsekvens av pandemin, så ett helt annat fokus på, på lönsamhet då. Vilket innebär att eh, man har så att säga mer eller mindre tvingats att eh, titta på de här väldigt kostsamma processerna. Vilket då, har gör då att eh, nu är det mer fokus än någonsin eh, ur ett lönsamhetsperspektiv då att digitalisera, investera och effektivisera de här processerna och jobba med de här processerna på samma sätt som man faktiskt har gjort med e-handelns liksom outbound processer och kundresor under väldigt många år. Men där man så att säga på grund av det som jag har berättat bara har tuggat i sig egentligen kostnadskonsekvenserna av det. Då. Men det är lite grann slut på det. och Det vi ser och det jag tror är att när, när, när marknaden vänder här snart så kommer ju de här hållbarhetskraven som ligger och bubblar med de legala krav som, som kommer från EU och så vidare. kommer än, ännu mer skjuta på kraven på att kunna digitalisera, kontrollera och styra de här efterköpsprocesserna på samma sätt som man har gjort med sin e-handels, e ja, då. Mm. Så det här är egentligen storyn. Um, och jag tänker så här för att göra det lite mer konkret då för lyssnaren. För det första så, Easycom, ni jobbar ju med returer på daglig basis och utvecklar ett eget system som man kan köpa, precis som andra typer av eh, returlösningar finns på marknaden. Men eh, ni jobbar ju med returhantering i stor skala som jag förstår det. Kan du nämna bara några typer av kunder som, som ni jobbar med och som, som ni har förmånen att, att lära er av så att säga och, och utveckla er produkt med? Ja, precis. Nej, vi har väl haft förmånen att, att få en blandning av egentligen lite större jättar som till exempel Nordic Nest, eh, Stadium, eh, New The Jeans men eh, även så att säga framgångsrika Pure Players eh, varumärken som Tobe och Stellar Equipment som eh, där man så att säga nästan från start har haft en, en förståelse och, och, en, och ett engagemang i att Ja, men, hantera hela så att säga, processen från start, från ett digitalt och operationellt effektivt perspektiv. Då. så att, Jag skulle säga just, just den landningen har vi tagit oss på en, på en läroresa, vilket har gjort både oss klokare och framförallt produkten och tjänsten väldigt kompetent. då I och med att äh, äh, Nordic Nest med sina jättevolymer, äh, Stadium med sina kombination av äh, e-handel och, och klassisk retail och, och all den logistik och styrning som, som, som finns kring det i ett Omni-perspektiv. Tillsammans då med de här Tobi och Stellar som är exempel på kunder som går internationellt från start. Och, och det är ju många som gör den, den resan för det är igen, ger dem möjligheterna, men det skapar ju också en komplexitet direkt som eh, drabbar, eller säga, eh, även returerna då så, som gör att eh, att man behöver ha smarta lösningar då. Så att det är väl det är den kombinationen av stora pure players och retailers med drivna internationella varumärken som har tagit oss till där vi är idag då. Och vad det handlar om exakt är ju om vi tänker på en digitaliseringsresa när det kommer till returer. Då kanske det är ett klassiskt case kanske då kan vara att man går från Eh, papperstalong i paket, retursedel med eh, en, en klassisk eh, ja, portutskrift egentligen eh, för retur till då som du nämnde eh, QR-kod, digitaliserad eh, kundupplevelse. Skulle du kunna förtydliga det den enklaste typen av eh, transformation så att säga, alltså gå från det ena till det andra. Så att man får en inblick. Ja, precis. Det, det, det är alltid svårt att, att göra något enkelt överskådligt. Men för att ge en liten bild av det så, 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 så är det just den här eh, digitaliseringen av, av hela processen. Då, och tar man den i, i korta drag så är det precis så, så som vi säger. Det är så att säga att konsumenten går in och gör en digital retur. På precis... Ja, men på samma sätt, ungefär samma kundresa som man gör när man köper en produkt, så, så går man in med en liten interaktion process hos sin e-handlare där man registrerar sin retur. Och eh, som en konsekvens av den, den interaktionen med sitt brand så får man en QR-kod eller liknande för att så att säga lämna över eller få förutsättningar för att lämna över det här när få får upphämtat av transportör. Eh, lämna in det till ditt ombud och liknande. Då. Och där kommer ju då de här som också blir någon form av liksom, ja, men, ja, men digital hantering, det vill säga att du inte behöver någon utskrift, med att jobba med QR-koder som man visar upp på ombud eh, och så. Så det blir en väldigt fin kundupplevelse. Och, eh, men sen är det, ju då vik det viktiga då, då att, att det här jobbar ihop med de ja, men operationella, eh, logistiska och administrativa processerna så att det inte bara blir en en, en, en bara en kundupplevelse så att säga. Utan det finns otroligt mycket så att säga, positiva konsekvenser av att få en digital automation av eh, det logistiska och in mot lager, eh, refunding, bokföring eh, och de här bitarna. Då. Så, så där har du egentligen kundresan och hur den processen binder ihop sig med att produkten kommer tillbaka in på lager så fort som möjligt och blir säljbar i kombination med att konsumenten får återbetalning och schysst kommunikation på, på den här resan. Då. Och det där ger också då förutsättningar för att se hur de här insikterna som, som e handlar kan få. Då, hur, vad blir liksom den totala effekten av försäljningen och returer och alla dessa kostnader och så vidare som uppstår för att kunna styra sin sista eh, sin marknadsföring egentligen på, på ett smartare sätt. Då. Det är kanske är en ledande fråga men upplever du idag att enkel och digital eller när jag säger enkel då kanske jag menar digital returhantering är en hygienfaktor bland e-handlare att det här är något man Ska man vara up to date idag så måste man ha det här. Jag upplever att det finns två, två kategorier. Om man tittar på de nya e-handlarna, nya pure players och så vidare så upplever jag att det, det är något som bara ska finnas från start. så att säga. Man, man, man har med det i, i sin kravbild från start i, på, på det man försöker erbjuda konsumenten. Tittar man på de lite äldre retailers och annat som har transformerats till e-handel och så vidare så, så, kommer, så, så, är det en, så är det en långsammare transformation om man får uttrycka det så. Men nu är det på i princip allas agenda att på ett eller annat sätt ta i det. Och min tro och övertygelse är att man måste göra det utifrån ett affärsmässigt perspektiv för att marginalerna pressas, konkurrensen kommer internationellt och det kommer högre krav på, på hållbarhetssidan. Vi måste hitta sätt att, att styra de här in i mer cirkulära processer. Och Det löser man inte eh, kostnadseffektivt på något annat sätt än att eh, digitalisera det här. Då. All right. Um, det här var ju lite övergripande. En annan sak jag tänker på också när vi ändå är inne på det. Eh, vad var hönan ägget i den här historien egentligen? för... Det är ju det som du nämner här, det är ganska mycket system och det är ganska mycket eh, saker som måste lira med en digital returhantering. Eh, en papperslapp som kommer tillbaks eh, med lite noteringar på och kanske lite ikryssat hej och hå. Eh, det finns ju faktiskt en människa bakom som måste knacka in det där någonstans och man ser till att det blir rätt och förhoppningsvis. Men det är klart, i långa loppet så är när man ska skala det där och det blir väldigt mycket returer, då är den typen av returhantering kanske ohållbar. Och då eh, kanske man går mot en sån här digitalisering av sin returhantering. Men det jag tänker på, den här idén om att digitalisera returhanteringen, kom den från marknaden eller föddes den genom att eh, eh, varumärkena så att säga började trycka på det här? Eller vad, vad är historien bakom det? Vet du det? Jag skulle, utifrån mitt perspektiv och, och, och min upplevelse på, på andra bolag tidigare kring om man säger, digitaliseringen av, av logistiska processer och, och de här bitarna så, så skulle jag vilja säga att det kommer utifrån ett, ett effektivitets, en effektivitetsutmaning som man måste lösa. Mm. Där man så att säga, som vi pratade om innan då, där e handels outbound-processer har liksom optimerats väldigt långt. Men man, där så att säga, de som hade, hade gjort sin hemläxa ut och mäter i verksamheten inser att, att hanteringen av returerna är ja, ett det manuellt arbete tar väldigt lång tid, driver för mycket kostnad och äter upp min marginal. Alltså börjar jag att försöka så att säga, digitalisera och automatisera saker och ting. Um, men det, och det händer så att säga lika mycket på... och Det är väl kanske det som är, det som är skillnaden här. Och det är fråga om ölen och ägget. Jag ska säga att det är lika vanligt och, och viktigt att man tar i det, i det operationella hanteringen och det kanske men det kanske inte syns mot konsument så mycket i, i, i det läget. Och, och här gäller det att egentligen göra sin hemläxa som e handlar Att titta på sin process och, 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 och reda ut vad, vad gör det gör mest ont. Är det i liksom kundrelationen? Ska jag börja där med kundinteraktionen och få en bättre kundupplevelse? Eller är det i min lönsamhet ut för att jag har en väldigt manuell och kostnadseffektiv hantering av de fysiska returplaggen när de kommer tillbaka? Eller sitter jag och stansar allting administrativt någonstans i bakgrunden för att få till en återbetalning? Och Svaret på de frågorna svarar egentligen på liksom var du bör lägga ditt fokus först. Sen ska man alltid så att säga, tycker jag, jobba på ett sätt som möjliggör att man kan, att man kan lyfta så att säga, de, andra, de andra bitarna också över tid. Men det gäller att så att säga inte bara klicka i en digital resurslösning för att man ska checka in någon box någonstans, utan, utan var gör det mest ont? Här börjar jag fokusera först på att få mest nytta fortast och sen så tar man det andra steg för steg då. Det är ju en väldigt fin brygga över faktiskt till avsnitt nummer två som eh, handlar om just det du säger, här börjar du och så här gör du. Så att det här var ju första avsnittet av den här podden som vi gör tillsammans med dig Marcus om just digital eh, returhantering och tjänster kring kopplat till det ämnet. Så att eh, vi säger så här till alla lyssnare, missa inte nästa avsnitt av eh, eh, Omniarges podcast om e-handel. Där kommer vi dyka på djupet i det här ämnet. Så här börjar du med din